bara göra. Nej. Du får bara innan vi ska ta och spela ett fansbingo. Mm. Men det här, alltså, det här att jag bytt blöjor på dig. Ja, men du, får jag bara ta vid då? Ja. Jag har en present till dig, om jag så hinner överlämna den. Till mig? Ja, för du har ju funnits med Lotta sedan jag var liten. Mm. Och varit en stor inspiration. Mm. Så jag har en liten gåva till dig. Och det här är en kvinna som ger. Och du ger så mycket. Du betyder så mycket för mig och för många andra. Du släppte in mig när jag var tonåring till att komma och göra prao hos dig och bjöd in mig. Och jag fick bo hos dig och du tog med mig. Det har varit jätteviktigt för att jag ska våga satsa på min dröm. Så jag vill verkligen bli alldeles rörd nu. Ja, men tack, och så får vi inte kramas nu. Nej, men det betyder verkligen jättemycket. Tack, så jag vill verkligen passa på att hylla dig. Tack. Lotta är så gästvänlig och så ger så mycket. Varsågod och där, så får vi sprita den. Ja, precis. Ja. Oj, det var det vi ska ha dem. Vet ni vad, vi gör så här, vi tar fram lotterna och så tar vi och spelar tvåans bingo.